Suits up. Laser dub! De lyser i mörkret. Seriöst, hör jag en witch igen? Tack. De skojar inte. Jag hör en witch igen, jag mötte den nyss. Oj. Nej, vad fan är det? Har du sånt? Get you. Woo!
här då. Ja, vad som helst. Hej! Ah, nej, men kolla. Jävlar! Jag trodde fan det var zombies här. Shit. Var är min cola? Jävlar! Jättebra. Ah! Fan, klätt ner då! Reload! Gotta reload! Fan tog min cola vägen. Bild för det. Min kåta, där. Gotta quit moving so I can heal you. Okay. Okej, kör vi. Okej, jag är klar. Hallå, oh jävlar. Tjena, bro. Man, I bet you got a tank. Jävlar. Lugn, lugn. Lugg! Oh shit, han har min cola, han har min cola! Han har min cola! Fan, vi lagger den också. Oh, jävlar! Fan, vad lätt han var. Var är min cola? Spring du, fan! Don't make me come out there for you. Moving as fast as I can. God damn it! Hey, get in here! Screw this! I'm starting to like you guys! Oh, I just never get out of the boat. Never get out of the boat.